Hallå allihopa, Thomas Persson. Jag är här för Race Magazines räkning i Kanada är vi faktiskt. Utanför Calgary, British Columbia. Panorama Resort, det är en skidanläggning. De kör med lite downhill på sommaren. Helt fantastisk anläggning. Det är så Husqvarna som har lansering av sin nya tvåtaktsmaskin med insprutning. TE250i och TE300i. Så vi har varit där. En anledning att de la det i Kanada är att vi har haft mer än 1000 höjdmeter idag när vi har kört i skidanläggningen här. Vilket har ju såklart gjort att vi får testa på insprutningen och hur den fungerar. För en stor fördel med insprutningen är ju just det att den ställer in sig själv. Den har flera sensorer som kollar hur mycket du trottlar på och gasar. Den kollar temperaturer, den kollar såklart också altituden, vilken höjd du är på och justerar cykeln. Fungerat otroligt bra faktiskt. Jag har inte märkt någon skillnad vad det gäller höjderna och vart vi har varit någonstans, utan cyklarna går fantastiskt bra. I övrigt bygger det på förra årets modell, så att det är ju samma chassi, väldigt många saker är likadana egentligen, så att insprutningen är ju den stora grejen. Vi har här ovanför tanklocket ett nytt påfyllning för oljan till bensinen, så att man behöver inte längre blanda i olja i bensinen. Vi gör den själv, vilket gör att den också är mycket, mycket effektivare. Vad det gäller oljan räcker till minst 5 tankar, 5-7 säger man väl kanske till och med. Det är också så att den drar mycket, mycket mindre bränsle, så att det är ju en fördel om man kör långlopp och andra saker. Men det kommer i Race Magazine ett utförligt reportage av den här cykeln. Det kommer förhoppningsvis också strax nu lite sköna bilder på åkning och sånt där. Så, tack så mycket! Mm-hmm.
This is fun. It feels like you're not gonna make it. Lord, on the other side!